Ja, tack för det. Här inne så pågår det mycket. Det är bakning och det är blommor och så har jag fått fin besök av Elsa Billgren. Vi har också massor av fina klänningar här inne. Va? Ja. Gud vad de är tjusiga. Och det här är dina. Precis, det här är mina. Jag har dem inte varje dag, men jag har dem i mitt liv, om man säger så. Är det här favoriterna i garderoben? Ja, precis. Jag har tagit med mig några favoriter. Det här är en väldigt stor favorit. När har du haft den där? Den här har jag inte haft, utan den har jag på väggen. Och sen så har jag skrivit om den och fotat den. Och sen så har den spridit sig på nätet och blivit en riktig världskändis faktiskt. Men det är ju intressant också att du köper klänningar inte bara för att ha dem utan för att hänga upp dem och bara äga dem. Samla lite på klänningar. Precis, jag brukar hitta på jobb utefter vad jag tycker om att göra. Så köpa klänningar och sen så får jag hitta på saker att göra med dem. Som att hyra ut och visa upp och sådana saker. Ja, det ska bli så roligt att prata med dig. Vi ska ta en liten paus. Men när vi kommer tillbaka så ska vi prata med dig om klänningar. Vi ska prata om dig som person. Och så ska vi få lite tips i hur man bevarar sådana här fina vintageplagg. Mer om allt detta lite strax, helt enkelt. Ja, hon har så många klänningar att hon omöjligt kan hålla räkningen. Men hon äger inte ett enda par byxor eller jeans. Om några veckor så släpper hon boken Elsa Billgrens Vintage, en personlig handbok i att shoppa och bära just vintage. Och idag så är hon vår söndagsgäst. Välkommen hit, Elsa. Tack så mycket. Kul att ha dig här. Ja, det är jätteroligt att vara här. Du är så snygg. Va? Ja, ja, men du passar liksom in i den här studion där vi har blommor och vi har liksom ja, det var våriga grejer. Det är väldigt vårigt och härligt här inne idag. Så kommer du in som en färgklick. Hur mår du? Bra. Ja, det är väldigt, väldigt bra. Det är mycket roliga saker som händer nu. Våren och boken och mycket bal och bröllop och fester och sådana saker som jag Oj, tycker vilket härligt är kul. liv. Ja, nej, jag tänker mer över hela världen. Jag Jaha, tänker ja. Många roliga saker så här års. Men du drar på dig idag om vi börjar där. Ja. Är det där en vintageklänning? Ja, det här är en gammal klassisk, ja, vad brukar man kalla det, bardot-rutig kanske. Gul och vit rutig. 50- eller 60-talsklänning. Och sen en liten härlig paljettkofta. Kan du stå på vi ser? Ja, om du inte har alltså, emot det här är ju så snygg hon är. Och sen tog jag min stjärnbrorsdagen till här också. Ja. Du, om vi ska reda ut det här med vintage. Alltså skillnaden på vintage och second hand. Vad är det egentligen? Är det här vintage eller second hand? Alltså egentligen så, ja det här är ett svårläge men jag skulle nog säga att det är vintage. Vintagekläder är kläder gjorda mellan 1920 och 1969, brukar jag säga, för att vara specifik. Ja. Brukar du säga eller brukar alla säga? Alltså, det finns ju ingenting som är ett regelverk kring det här, eftersom vintage egentligen inte syftar till kläder från början utan handlar om så här vin och andra saker. Men jag använder det amerikanska måttet som är att det är unika välgjorda kläder och på 70-talet så börjar man ju massproducera. Så då sätter jag stopp där helt enkelt. Så vintage i alla fall, det är lite finare kan man säga. Eller absolut, alltså det är mer kunskap och tid lagt på att producera de kläderna, så kan man säga. Ja, och ditt intresse då för det här, för det vet ju alla vid det här laget, att du är en vintageprinsessa. Du ser ut så här till vardags, så snygg. Var kommer det här intresset ifrån? Alltså det är många små element som det ofta är när man har en stor passion. Och det är mycket som bottnar i barndomen såklart. När jag var liten så var jag väldigt intresserad av att klä ut mig och klä upp mig. Ja. Och gjorde väldigt mycket, många föreställningar och musikvideor och sådana saker hemma. Och då hade min farmor donerat massa gamla kläder som jag hade i en stor koffert under sängen. Som jag kunde dra fram och sätta på min första skiva E-Type och bara dansa till Russian Lullaby i de här härliga tygerna. Och bara gå in i en värld. Så det var en väldigt härlig känsla som jag ville liksom återskapa sen i vuxen ålder. Så jag började med teater. För där fick man också gå in i karaktär och berätta någonting om sig själv. Och när man upptäcker kostymförrådet och alla de här kläderna som inte bara är till för att vara praktiska utan för att faktiskt berätta någonting. Ja. Så då var jag fast. Ja, och sen det här med att det bara blev klänningar då. Ja. Att byxvägrar. Ja, byxvägrar verkligen. Ja. Nej, men det är inget aktivt val utan det bara blev så. Hur blir det bara så? Det blir så när man är 17 år eller 18 år eller någonting och sen bara hittar ett ställe där man
känner så här, oh yes, nu har jag kämpat i 10 år med att hitta min stil. Ja. Men när jag har på mig det här, då känner jag mig som mig själv. Och då kan jag vara fri, jag är bekväm, jag tänker inte att någon tittar på mig, jag tänker inte att jag utstrålar något som inte jag. Och det var i en vintageklänning. Och då höll jag fast i det. Och sen så märkte jag att så här, jag bär bara byxor för att man bör. Ja. Det fanns ingenting i mig som ville ha det egentligen. Nej. Så när jag hittade självförtroende till att säga no to pants, så gjorde jag det. Du, den klänningen som gav dig den uppenbarelsen, är den med här idag? Alltså, eller? Det var ingen klänning riktigt, utan det var den här gamla skruttiga korsetten. Nej. Ja. Jag är den första som har tagit en sån här till den här studion. Så du stod där i din korsett och så kände du bara att det här är jag. Nej, men den här kommer faktiskt från just det här kostymförrådet som jag hade på mitt gymnasium Södra Latin där jag gick teaterlinjen. Mm. Så hittade jag den här och sen så snodde jag den. Oj. Mm, det är sant. Och hade den till en vit stor fluffig kjol varje dag. Och från att vara en så jeans och t-shirt tuff tjej till att känna så här, jag är den här personen som har babyrosa underkläder till vardags. Här är jag. Men var du den synligt? För jag tänker att de på skolan borde ha reagerat. Jag tror att jag hade en så här liten kofta. Grejen att vi var i en teaterklass, då reagerade jag inte på någonting. Utan man fick ju provocera fram. Eller det var jättebekvämt att bara köra precis som man ville och kände. Gud, vad härligt att känna det, att det här är min stil, att det bara kom till dig på det viset. Ja, och det är ju inte så himla många som är bortskämda med att uppleva det i 16-17 års åldern. Men du, alltså jag ska sluta tjata om det här med byxor, men handen på hjärtat, har du aldrig byxor på dig? Alltså inte när du ska åka skidor, inte när du ska... Jag åker ju inte skidor, alltså jag är inte principfast. Ska jag åka skidor så kommer jag ju skaffa mig ett par byxor. Ja. Men jag kan ju inte lova att jag kommer ha dem efteråt. Och det kommer inte vara några vanliga byxor? Nej, det är ju täckbrallor då, kan jag tänka mig. Mm. Eller vad man har. Nej, jag skojar. Nej, men det är rätt härligt att höra. Va? Mm. Men, och de här vintageklänningarna, är inte besvärligt? Jag tänker själv när man köper någonting så här, åh, nu är det kemtvätt, hur ska vi göra med det här? Det kommer att bli kostsamt. Mm. De här klänningarna slänger man väl inte i en tvättmaskin? Nej, just de här gör man ju inte det med. Men 99% av all second hand och vintage går att tvätta. Ja. För att 99% av det som finns i utbudet är inte så gammalt och skört. Utan det handlar ju mer om att man ska köpa saker återanvänt och återbruk. Mm. När man går i en second hand affär så är det inte så ofta man stöter på en sån här. Så vacker. Ja, det här är alltså en sidenklänning från Paris som kommer från början av 1900-talet. Så 1905 kanske. Så den är till och med, den är nästan antik då, för den är liksom innan vintage enligt dig. Så det här är en antik klänning och den är ju inte i toppskick utan den har ju sina små skavanker och hål. Men jag ser den som en del av historien och framförallt en del av sömnadshistorien. Att man kunde sy så här och vara så här fantastiskt noggrann och lät saker ta tid. Men det är en sexig historia det där, om man inte har någonting under den. Ja, precis. Man får ha någonting under. Men, Har du haft den där på dig? Nej, den här är inte min storlek, nej, kan jag berätta. Men den är väldigt vacker att ha på galgen. Ja, jättefint. Men så du gör det alltså? Du köper klänningar och hänger dem på galgen för att de är vackra? Ja, jag tror att jag känner mig själv lite som en missionär i det här med vintage. Jag kan inte lämna en sån där på en marknad i Paris om den kostar 40 euro. Utan den måste följa med. Det är någon dragningskraft där. Har du favoriter så du känner att den här älskar jag verkligen? Skulle den försvinna så skulle en del av mig gå sönder? Ja, jag har haft det. Men sen så har jag ju varit med om en brand till exempel. Ja. Där jättemånga av mina klänningar försvann. Och då, när man är med om sådana saker så inser man ju att prylarna inte betyder någonting. Och framförallt så är det känslan av att fynda som jag tycker om. Jag tycker om att lära mig någonting, nörda mig in i ett ämne och kunna gå in i en affär och bara titta på grejerna och lära mig när kommer den här ifrån och sådana saker. Och sen köpa saker billigt som jag vet är mer värda. Okay. Den känslan är det viktiga, inte själva plagget. Nej, men om de här skulle brinna upp så skulle du bli lite sorgsen i alla fall. Ja, självklart skulle jag bli ledsen. Det skulle vara dumt. Nej, men så det är stora passionen för kläderna du har och inte det här samlandet i sig. Att ha så många klänningar som möjligt eller så fina som möjligt och så. Nej, passionen ligger nog i att hitta dem. Alltså det är en sport, det är en jakt, det är det där första mötet. Det är det jag tycker är roligt. Jag vet att du har
massor av klänningar av alla de sorter. Och du har skor och du har med dig någonting annat här. Som... Ja, det är en liten hatt. En liten hatt, ja. Vart får du plats med allt i ditt hem? Ja, jag har ju en ateljé också som är helt fullproppad med klänningar. Så att, och eftersom det inte är mitt hem så känner jag att där är det tillåtet att hänga dem upp över hela taket och väggarna och allting. Men jag har ju också ett vindsförråd. Men de flesta klänningarna använder jag ju, om det inte är så att de är en del av själva samlingen. Så det är inte så att din man säger, köper du en ny så ska en ut? Alltså... Nej, alltså han samlar ju på andra grejer. Han har ju mycket konst och sådana, och musiksaker och sånt där. Så jag, och jag tänker också att när, ja, han spelar mycket piano till exempel. Det tar ju också upp ett rum, alltså musik. Ja, ja, jag tycker du ska ha all plats i världen. Jag försöker hitta på sig anledningen till det. Men man tar plats på olika sätt. Mitt är tyll, andra människor ser kanske liksom ett annat intresse, att de alltid måste kolla på sport. Eller, alltså, det, man får liksom dela, man får ge varandra utrymme till sin passion helt enkelt. Men du, har något konkret tips? Jag är inte alls särskilt bra på vintage och second hand och sådär. Om jag nu vill hitta någonting, eller till och med att jag har hittat någonting i en butik som är jättefint, hur vet att det är äkta? Att jag inte blir lurad? Alltså att det är äkta, att det är gammalt? Ja, eller att det är gammalt. Att det är en fin grej som är värt ett pris. Alltså det där är ju väldigt knepigt och det är också någonting som man som tar ett tag att lära sig. Men om vi ska ta en snabbkurs till exempel när det kommer till klänningar, så kan man alltid se det på detaljerna och konstruktionen. Alltså på dragkedjan, är den i metall? Är den liksom vackert insydd i plagget? Finns det många hyskor och hakor? Är det genomtänkt? Man kan tänka så här, hur lång tid har det tagit att göra det här plagget? Och om man kalkylerar i sitt huvud att det här måste ju tagit jättelång tid, då är det större chans att det är någonting gammalt också, eftersom då det då inte är massproducerat. Men vad kostar till exempel en sån där klänning? Vad skulle vara rimligt? Den här sidenskapelsen, den här... Det är ju väldigt svårt eftersom den inte riktigt går att bära. Det här är ju mer ett samlarobjekt. Ah, okay. Hade den här varit i lite bättre skick så hade jag nog lagt den här på 3-4 tusen kronor i alla fall. Och den köpte jag för 40 euro. Oj, fynd! Den här kreationen har jag fått bud upp mot 10 000 för att sälja, men den kommer jag aldrig sälja. Och den hittade jag för 800 kronor i en second hand affär här i Sverige, i Stockholm. Men du har en hel förmögenhet i garderoben. Ja. Ja, men jag tycker den här hyr ju ut till exempel, så då får den ju en uppgift att gå på fest om och om igen och gifta sig och göra massa saker, så det känns viktigare. Vad skönt när du säger då får den en uppgift. Ja. Du pratar som en liten varelse den här. Ja, men då, jag tycker de är lite besjälade. Det är ofta så här festklänningar och bröllopsklänningar och så, de tillsammans med pianon blir ofta så här bortglömda och bara dammar in i något skåp någonstans. Ah. Det är ju jättesorgligt. Men du, i natt så är det ju Oscarsgalan svensk tid. Och det här är ju lite, ja, men ska vi säga, godis för alla klänningsfantaster. Man får se så mycket vackert där på röda mattan och i vimlet och sådär. Finns vintage även på en sån gala? Så det är ju inte, det kryllar ju inte. Nej. Men det är mer och mer okej. Så kan man säga. 2006 så såg jag en vintageklänning på Reese Witherspoon, som jag blev väldigt fascinerad av. För det var första gången jag såg vintage. Just det, jag tror vi har en bild på den, har vi inte det? Reese Witherspoons klänning. Där ser vi den. Just det. Så det här är alltså en Christian Dior från 50-talet som hon bar 2006 på röda mattan. Och som jag minns det så var det väldigt banbrytande. Den är ju fantastisk. Ja, den är otroligt välgjord och väldigt tidlös. Och man kan tänka sig så här, om man tittar på ett genomsnitt av vad de andra hade 2006 så håller det inte lika starkt i stil. Nej. Utan de är mycket mer daterade, de andra klänningarna. Den här klänningen skulle ju funka i år och om 10 år till. Ja, men jag kan tänka att det måste ju vara viktigt vid sånt här tillfälle, som till exempel Oscarsgalan, att vara unik. Skräcken måste ju vara att sätta sig ner bredvid någon och ha exakt samma klänning som den andra. Ja, det tror jag verkligen måste så vara man jobbigt. Borde ju satsa på vintage om man nu är jag tycker också det, men det handlar så mycket om att man är en marknadsföringssymbol för ett modehus. Och det är så många grejer som vi inte riktigt hänger med i där, som är samarbeten och liknande. Ja, det är sant. Jag vet att du har en annan Oscars vintage-favorit, och det var den som Björk bar. Ja, det var ju ingen vintage-klänning, men det är absolut en av mina favoritkreationer på Oscarsgalan. Hon visar ju framförallt vem hon är genom att ha den här. Och det är ju det som är viktigt, på tal om det du sa med att vara unik. Hon har alltså en svan av tyll.
på sig. Och det blev, hon fick ju flest bilder och mest skriverier och är fortfarande aktuell och rolig med den här klänningen. Så det var ett bra jobb. Ja. Hade det där varit en klänning för dig, eller? Alltså, ja, nej. Jag vill hellre... Jag kanske inte är så idémässig i mina kläder, men däremot så vill jag att de ska vara vackra och färgstarka och härliga. Så om du nu hade varit bjuden på Oscarsgalan, i natt säger jag, men det är svensk tid förstås, men vad hade du haft på dig? Jag hade haft den här. Det här är en grön, härligt vårig grön klänning från 30-talet som jag tycker är väldigt vacker. Som faller otroligt härligt. Så att någonting väldigt klassiskt, väldigt stilrent, men med färg. Och korsetten under då? Eller något annat? Ja, en siden under klänningen kanske. Något under, ja. Ja, men precis. Så snyggt. Ja, det är så roligt att prata med dig. Mm. Det här med vintage och skor, jag vet att det är nästan det enda som du köper nyproducerat, eller hur? Ja, jag har vintage-skor. Men jag föredrar ju att ha lite klackar till fest. Och i Stockholms vinterklimat så behöver man ha liksom rediga, hållbara kängor. Och jag mörbultar verkligen skor, så att jag är inte bra kompis med vintage-skor egentligen. Nej, du sa tidigare att du är en klampare och inte en trippare. Nej, jag är verkligen inte en trippare. Underbart. Jätteroligt att ha dig här. Ja, tack för att jag fick komma. Jag hoppas du får en fortsatt fin söndag. Kommer du att kolla Oscarsgalan ikväll? Absolut. Ja. Ja.